Hallå mina vänner och välkomna tillbaka till Minecraft-äventyret här på kanalen Mustaschik. Det här är Pattan. Ja, det är jag. Han gillar att skjuta på mig. Och här är David. Ja. Han... Jag gillar att tugga. Nej, jag kan inte tugga. Okej. Nej, han gillar att tugga på mig. Och jag, det är jag som är Danne. Haha! Och det är jag som är Danne. Och i förra avsnittet hittade vi en biodom som heter Terrakotta. Nej. Alltså, den kallades för Mesa förut. Mesa. Och den heter Badlands egentligen. Ja, just det. Och dåligt land. Det är coolt, ja. För vi hittade värsta tunnlarna här i sista avsnittet. Förra avsnittet hittade vi de tunnlarna. Och så tänkte vi, här ska vi kunna kolla. Och ja. jag har låtit inte kolla någonting. Så vi ska göra det nu. För här under finns ett igen. Ja. Och där borde vi sitta igen. Vi kollar här under, tänker jag. Lite följ Pattan! Och där kan vi hitta... Stopp. Vi kan hitta massa räls här också. Ja, räls är bra. Oj, ja. Tog jag dina fräjare. Ja. Jag har ändå spånat här. Av en anledning. Exakt, det är bara sno. Det är ingen som kommer sakna skiten. Nej. Nej, det tar alltihopa. Ja. Okay. Men här finns det på andra sidan fast också. Räls. Danne, kom hit. Kom hit. Vart då? Hitta här. En kista. Kista. En kiska. En kiska. En kiska! En kiska! Ja. Au. Här är det. Jag är här. Här är kiskan. Oh. Guld och räls. Oh. Och detector rail. Nej, vad var det i den? Guld, räls och bröd. Men, ja, och så detector rail. Vad är detector rail för någonting? Om den skickar iväg en redstone-signal när man kör över den. Jaha, det är den som... Eller vadå? Jaha, det är inte som när man har den som Pattan brukar ha, där man får som... Nej. Det här är den... Äventyr! Nej, zombies! Nej! Nej, bra, jag var inte rädd. Du överlevde. Den som Pattan la ut förut var Redstone Rail. Och den ger liksom power till när man åker på den. Så men den där skickar ut en Redstone-signal. Så den kan man använda till en farmar eller någonting. Det är bra. Om man vill ha en hopper minecart till exempel. Som plockar upp och håller på. En hopper? Ja, och så skickar ut ett Redstone-signal. Ja, det är fint med hopper. Automatiskt. Det här blir ju en vanlig grotta. Men det är inte lika spännande. Det känns som att vi vill kolla. Nej. Är ju det här som är... Eller jag vet inte om det är en vanlig grotta. Jag vet inte vad som gäller. Men jag tänker att det här är ju lite spännande. Ja, här nere var det vanlig sten i alla fall. Åh, nej. Men jag vet inte hur... Men det fortsätter fortfarande sån här räls. Ah, här tusan. Ja, men vi hittar mer, ska ni se. Det är jag inte orolig. Ja, alltså, jag har varit på lite villovägar. Och det verkar vara väldigt liten. Det är som inte riktigt någon mineshaft. Ja, det är lugnt. Vi hittar mer. Vi har bara börjat vårt äventyr för dagen. Men en liten skatt hittar vi i alla fall. Ja. En skitteskatt. En skitteskatt. Åh, här finns det. Nej, det är skratt. Vart tog ni vägen någonstans? Vi gick åt sidan från där vi var. Se vårt namn någonstans. Här tog det också slut. Eller? Det var bara en fackla kvar. Jag får gå och hålla den i handen. Ja, men jag har 34. Jag kommer bära dessa tacklor. Ett slut. Ja, det gjorde du. Tusans elände, men jag tror på oss. Jag ser ditt namn, Pattan. Ja, jag ser också ert namn. Jag ser din kropp. Kom ihåg mitt namn. Pattan. Vi har kollat här nu. Men det finns fler ställen här uppe, jag har sett. Det finns där borta finns en. Här tycker jag vi ska gå. Upp, inte... Här kan man vara. Jag tänkte att vi ska gå hit bort, för här borta händer grejer. Oj. Den här grottan såg jag, så tänkte jag, det här är en grotta med värdigt namnet. Ja, men det tror jag. Men skelett! Nej! Vi måste döda dem! Ja! Vad är det för djur? Vad är det för någonting? Nej! Aj, då! Zombie! Ja, vi måste skjuta dem. De är jobbiga. Battleon! Gud, vad är de där flygande grejerna? Jag tror jag har sett dem förr, men jag fattar aldrig vad de var för någonting. Vad heter de? När man inte sover på tre... Ja, precis. Fantomer. Typ. Fantomer. De kommer när man inte sover på tre nätter. Men gud. Och med droppen som man får av dem, den kan man laga i lytran. Jaha! Ja, det är det man har deras membran till. Ja, precis. Jaha! Nice! För när jag spelade lite off-cam så kom det faktiskt såna här att hälsa på. Och jag fick jag hörde det här väsandet ljudet. Jag varit jättenyfiken. Det är skönt. Du står ut här också. Mäh! Så vi har grottan. Faktiskt vi har två membran hemma. Aha. Just det vi fick nu. Två har jag på mig. Jag såg en till grotta här borta också. Jag tänkte vi ska kolla på. Jag vet inte om det är någonting.
Botgrottad. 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 Men det här kan man gå ner. Åh nej. Så, det här var värsta hålet. Vad konstigt, det var exakt fyrkantigt här. Exakt, värsta utgrävning. Det är som vi någon... vi måste börja med att sänga det för att upptäcktsfärd. Ja. Ja, verkligen. Ja. Jag hittar någonting i alla fall, men jag vet inte. Jo, oh, här verkar vara någonting. Jag hittade det själv. Nope. Tusan, nej. Den här grottan var lite sämst. Det var lite sämst. Ja, men lite så här småsämst, måste jag säga. Ja. Tur att det inte var mycket sämst. Ja, men lite så här halvdåligt. Men hittar ni något mer här borta? För jag blev... Åh, här är räls! Ja, det är väl bara rälsen i så fall. Oh. Enderman! Här kommer creeper. Här har vi en spindel. Vad heter det? Skelett som åker på en spindel. Va? Ja! Kan de göra det? Jag vill se. Ja, kom och kolla. Han är borta. Vart är han? Här. Ja, där! Kolla! Hej, hej! Nej! Åh! Sorry spindeln. Spindel rider. Jag tänkte bara, Danne, ser inte du att det är en creeper precis bredvid dig? Nej, jag såg men jag tänkte inte riktigt på att det var en till också. Ja. Ja, men så kan det gå. Jag såg massa andra grejer här. Vart var jag? Vad händer? Jag är jätteförvirrad. Vem är du? Ja, här är jag. Här var det ett... Ja, men här har vi varit i mötet upplyst. Ja! Jag har tagit den rälsen som var där också. Men vet ni vad pappa har fixat? Vad? Vad har du fixat? Två enderpearls! Ooh! Pappa fixar! Som vi har portalen sen. Wow! Det är portalen. Portalen. Endportalen. Den portalen. Jag tänkte bara, var är vår portal? Hur långt har vi gått? Ja, men det löser vi. 300 minus 3000 ska vi till sen. Ja. Så vi är inte jättelångt bort. Vi är här är ett lavahål. Aha. Nej, men det var den här till Enderman. Han ska mörda. Jag springer bara omkring på random och försöker hitta allting. Ja. Kommer han åt mig? Ja, jag ska fixa han. Jag har gjort det. Ja, men nu kommer det en creeper där också. Ja, men det är lugnt. Jag fixar. Ja, tack. Oops. Det gör du inte alls det! Tack. Jag hittade en räls. Jag hittade stället. Tre enderpearls har vi nu. Nice. Hockeyfrilla. Hockeyfrilla. Vad gör du, Danne? Nej, men jag har hittat ett ställe och så var det massa monster där omkring. Och så försöker jag komma in. Jag hittade. Whoops. Jag är fighter deluxe. Nej. Mig kan man lita på. Ja, det var du som slog mig. Jag trodde att hur kan han nå mig här? Fyra enderpearls har vi nu. Oh. Nice. Wow, det här var ju grymt ställe att samla enderpearls. Oh. Jag tror att vi har åtminstone två enderpearls till. Nice. Oh. Så hörni. Lite mini-zombie. Jag hittade ett ställe. här finns det grejer. Nu hörni, här är en grotta. Hörni. Hallå. Ja, alltså jag jobbar ju för brödfödan här. Jag har ju fem enderpearls. Ja, nej, men jag fortsätter min grej då. Vart tog du det vägen då? Nej, men jag hittade en grotta. Jag sa att det var långt där borta där vi var slux. Och hittade jag... Jaha, okej. Okay, där. Nu ser jag lite lyse. Jag satte upp lite ljus där. Jag tänkte att jag ska hitta igen. Ah, det är lysande. Ja, visst är det. It's glowing. It's... Men en till enderman! Jag tog också slut. Men är de vanliga i det här området kanske? Det är en sån biodom. De är vanliga på natten när det är mycket platt. Ja, men då är det här väl den ytan för att det är platt. Aj. Ja, öknen och resan verkar vara jättebra. Vilket obehagligt ljud de gör de där. Ja, de är jätteäckliga. Jag fick en till pärla. Yes, men mamma mia. Ta allihopa så kan mamma du... Nej, men du kan hålla i den. Jag är rädd att jag dör. Du får vara där Jag vet inte hur många som saknas då, men det brukar kanske räcka så här med 6 stycken. Så måste vi hitta portalen också. Det är också ett äventyr. Ja, vi ska hitta draken. Kastar man ett öga. Man kan kasta ett öga på det. Ja, jag ska kasta ett öga på det. Jag hittar massa mer grejer. Den behöver jag inte. Vänta, vad fick jag där? Ett gyllene äpple inte. Ja, det är gott. Pumpkin. Pampers.
Pampers. Pampers. Heter det Pampers här? Beetroot. Va? Pampers, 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 Baby Dry. Melon ja. Och pumpkin. Torra och glada barn. Är det något vi inte har hemma, melon och pumpkin? Jo, det har jag. I min lilla minifarm så finns det. Aha, ja, men då struntar vi det. Upp. Så att det har vi. Och beetroot har också. Var det någon som just var här hos mig? Ja, jag har sprungit förbi det. Ja. Ni är för snabba alltså. Snabbt, Anne är framme. Ja, det är jag. Kom ihåg mig. Kom ihåg mig. Kom ihåg mitt namn. Ja, jag kommer ihåg mitt namn. Nu ska jag se. Okej, så. Bra. För här var den väg till jag såg som någon kanske tog nu. Här ska vi in. Nej, jag går först! Åh! Pattan bara sprang förbi mig. Nej, för snabb. Ja, men det är ju bästa. Det är snäd. Men det är, ja, men det är bra. Stopp här. Ja, men... Ta lite kol. Åh! Ja, men det är lugnt. Vi utforskar de här grottorna som en chef. Ja. Det går bra. Vi hittar massa grejer och hittar massa saker. Vi har så mycket... Aha. Ja, vi fick med oss ganska saker, bra alltså. Loot. 6 stycken Ender Pearls, 2 membran, massa räls. Mm. Jag har 33 räls liksom. Du, jag har 64. Vi kan bygga världens längsta. Vi kan typ sätta räls på hela den vägen i Nether nu som vi byggde. Ja, men det ska vi väl göra va? När vi går tillbaka. Ja, för jag tror det, vi gick ju 400 block så typ det är väl 300 rälsare. Ja, men det löser vi. Ja, det löser vi faktiskt. Men alltså, jag tänker ju att vi skulle ju sen i framtiden bara kunna fortsätta köra typ 300 block till i Nether och samma riktning och bara och liksom, ja. Ta en till anhalt. Absolut, det kan vi göra. Det hade varit spännande. Det känns spännande. Vi har hittat här borta eller ska vi... Kanske, men först ska jag kolla hit. Jag såg att det fanns vatten här borta. Det var lite vatten, coolt. Bara vanligt vatten. Wow, det såg lite coolt it's ut tycker hav. Jag. It's a hav. It's a hav. It's a have. It's not just vatten, it's a hav. Men det här är ju lite spännande, för det här är ju jättemycket vatten. Så här skulle vi kunna någon gång åka på ett litet äventyr till havs. Ja, det kan vi göra. Till havs, till havs. Jag skulle vilja hitta så här korallrev som jag gjorde med dig en gång, David. Det är fint då. Åh, vad skönt. Det kommer ljus för övrigt. Jag kände lite ångest för det. Jag såg så mycket. Nu är det fint igen. Oh. Simma ner lite och titta vad som finns. Men det är bara massa sjögräs. Sköldpaddor är väl någonting man ska hitta också? Ja, det vill jag ha. Kan man frakta ner sig sköldpaddor? Ja, i båt i så fall. Går inte att ha leash på dem? Jo, det borde väl gå. Nu är jag lite osäker på vart jag är, men jag tänker mig att det löser sig. Du är här. Ja, där är du. Hej. Yeah. All right. Nu ser vi. Yeah. Jag är taggad. Det var värsta hitsen. Men det är... Yeah. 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 Oh yeah. Nej, men det här är ju snyggt. Vi ska till 300 minus 3000, så ska jag... Ska vi hitta tillbaka nu? För det är vi hitåt. Ja, om du vill. Ja, men det kan vi göra. Nej, det är fel håll. Nej, här är jag faktiskt. Ja, men ni kommer gå runt berget. Ja. Vi kan inte klättra upp på det. Vi måste klättra ut det. Ja, där uppe är du. Hej! Hej, hej! Så 300 här och sen är det bara rätt norrut. Vart tog det vägen? Ja. Jag är uppe på ett berg. Jag gick runt ett berg. Här är en grotta. Jag ser ingen. Fan, motstår frestelsen. Det finns ingen kul i grottor. Jag ska bara kolla. Ja, gör det. Grottorna är så tråkiga här. Wow! Nej, det är wow. Det här var den coolaste grottan någonsin. David vill inte bara missa. Jag är på 300 minus 29. Wow. Wow. Där ser du dig. Fattan till vänster om dig. Där är ni. Hej, ser du jag så liten här? Hallå. Räls. Men jag ska rälsa dig till rälsa den. Jag ska rälsa den. Om Jesus jobbar som tågkonduktör, så jag rälsa den. Rälsa den. Ja.
Prisa ja, rälsaren. Rälsare. Prisa rälsaren. Prisa Jesus vår rälsare. Jag tror Patta om han lägger... Låt han ta din biljett. Om Patta... Ja, men det är ju så här. Det är ju Jesus och... Eller Jesus är ju rälsaren. Och de tre vise männen, det är ju de tre konduktörerna. Ja. Jag tänker mig liksom så här. Om Pattan lägger räls så är han ju våran rälsare. Ja, vi har lagt men jag har Activator Rail och jag har Detector Rail. Vad är Activator? Jag hade den vanliga, eller? Ska vi se. Detector Activator. Jag kommer inte ihåg vad de skillnaderna på de där var. Men detektor måste vara att den reagerar på när den detektar. Så mycket förstår jag. Ja. Ja. Här är en hållplats. Här är en hållplats. Hej, välkommen hem till mig. Vill du ha en kaka? Vill du äta en kaka? Lukta på en kaka? Ta en kaka? Lukta på en kaka, det vill man. Ja, men om man är väldigt mätt så kanske det räcker med att man luktar på en kaka. Ja, då precis. Kolla här. Eller om man är med i Viktväktarna så kan man alltid lukta på kakor istället. Ja, ja. Men nu tänker jag så här lite grann. Att jag gör fel. Nej. Jag gör rätt. Vi har rail, eller, alltså, räls på bara alltså, netherrack. Säkraste är nog faktiskt att ha kobber där. Ja. Men man kan låta vara kvar netherrack i tunnlarna kanske. Men att man byter ut den andra. Ja, men vi orkar inte byta ut den nu. Vi putter ner. Jag puttar ner dem. Ja, det är bra. De ska bara ha. Du, vänta, Patrik. Du ska, wow. Du ska få de här av mig. Ah. Oh. Så inte jag gör en massa fel, tänkte jag. Jag har inte plats. Jo, men ta dem. Jag har inte plats. Ja, men du kan få den där. Ja, tack. Vad händer med min sån där? Ja, där. Men för att det här innan vi lägger fler såna här rails. För det var allt jag hade. Byta till kobbel. Så ja. Det är men... inte så långt att springa egentligen. Nej det är jättenära. Jag. Men det är ju trevligt att ha en räls, tänker jag. Det går ju mycket fortare. Ja, självklart. Det är kul att ha räls. Ja, det ska vi fixa. Men det där, tycker det ser bra ut. Jag tycker vi gjorde det bra, det här utforskat. Våra grottor, alltså, vi har ju grävt ganska långt ändå. Nej, men just det, man ska hoppa. Jag glömde bort det. Men för det gick ganska fort ändå. Och gräva i det här, tänkte jag. Nej! Håll på att göra det. Vem vinner? Vem försvinner? Då måste vi bredda upp här också. Ja, jo, men jag tänker vi kanske gör av... Om man steker, tänkte jag säga. Ska man göra en fem bredd? Så det blir en fem, alltså fyra tror jag blir bra. Ja, det blir bra. Det blir bra. Då har vi ifall det kommer in en till tjockis här så har vi en varsin sida liksom. Eller gubben. Eller lilla gubben. Hoppas att vi kommer ut till samma portal hem då. Det gjorde vi. Ja, det var det lite kul om vi hade kommit till någon annan. Ja, kan man komma ut olika? Det är väl mer ifall man är fler som bygger portaler lite överallt. Då kan man komma ut i varandras portaler. Jaha. Weird. Vad roligt. Man vet aldrig, för det är lite buggat de här. Jaha, jag måste gå och kolla om vi har någon flaggbärare här. Oj, vilka grejer jag har nu. Jag vet inte riktigt vad jag ska... Ja, jag ska lägga av lite i mobdropslådan här. Ja, just det. Bra. Jag lägger aldrig det i mobdrops. Det borde man göra. Kan man inte kalla på pillagers? På något sätt. Så det hade varit typ kul. Kalla på en raid. Snälla, kom och raid oss. Blås inte ut. Nej. Redo. Färdig. Färdig. oj, vad guld jag hade här. Bra. Nu är det. Nu kan jag säga. Nu kommer det hända grejer. Oj. Eller vänta nu. Jag vet. Nej. Alltså, nu ska jag lägga in här. Lägg in här. Det blir bra. Vad är det som kommer hända då? Ja. En kiv. Nej, men det där var ju som det vi hade tänkt vi skulle göra när vi stod och utforskade lite grann, och det gick ju ganska bra. Men jag vill bara gå in och kolla på våran lilla stad. Visst hade vi fixat en katt också, men jag har ingen lapp till henne. Aha! Eller honom, men nu är det så här, vill du döpa katten? Ja. Eller, ja. Ja, då gör vi så. För att jag har, du kan faktiskt få en name tag. Jag har det bästa namnet på en katt någonsin beredd. Smurreblurre. Nej, Mjauser. Mjauser är jättebra. Men var är jag någonstans? Jag är i bin. Här. Men måste jag då gå till en bild med den? Ja, det måste vi göra. Du måste en bilda den. Jag går och en bilda den.
Mjauser! Skön musik, det var här i staden. Bara så att du vet. När jag loggade in här för någon dag sedan, så då stod ju kistan och workbenchen i anslutning till den här våra lilla fontän. Hade de hoppat ner? Varenda en av villigerna stod och badade. Vilka busar! Men hörni, hur gör jag på den här? Du lägger nametaggen i anvilet och sen så skriver du vad du vill att det ska stå. Jaha. Miserabel. Så perfekt. En käppkloss 1. Det var det värt. Mjauser! Vart är han? Vart är den? Jag vet inte om det är en hon eller han. Jag såg ingen katt här faktiskt. Ja, men det finns en katt som har fastnat i ett hus. Den är inne i ett hus. Det sitter i ett fönster här. Ja, den sitter där hela tiden. Mjauser! Titta ut. Det är fantastiskt. Ja. Jag tror den har fastnat faktiskt. Nej. Det här är. Jo, det har den. Den har fastnat. Men då får jag sitta där. Då vet du vad den är. Nej, men nu lossnar den. Ja. Mjauser! Ja. Sitt. Bra. Sitt. Bästa namnet. Sitt katten, sitt. Skaffa en katt IRL så kommer den heta Mjauser. Det kan jag säga direkt. Ja. Det var ett mysigt namn på en katt tycker jag. Men om vi gräver en grop och så släpper vi ner Mauser och så släpper vi ner Lily. Och så inte Mauser, Mjauser! Mauser är en katt. Mjauser, släpper ner Mjauser och Lily. Det behöver väl svart katt? Nej, inget sånt där. Inget bråk. Lily får vara vakta där borta. Kolla vår lilla by! Gömmer allihopa! Gömmer! Bling blong! Bling blong! Gå in och sov! Det är bra. Vi var galna. Hörrni, jag tycker det här är fantastiskt. Det var kul att vi gjorde någonting vettigt den här episoden också tycker jag. Och min bro, kolla, den börjar jag är klar med saketerna här. Ja, vad snyggt det var. Ja, det börjar bli någonting. Och jag jobbar så ställa på den här bron. Jag gör bara typ 2 minuter innan vi börjar spela in. Då brukar jag bygga lite grann. Jag har liksom inte tid att hålla på så mycket off-cam. Vilket inte heller, jag funderade på att streama det här någon gång och bara köra när jag bygger det här. Bygger på bron liksom. Men jag vet inte. Det framtiden får avslöja allt. Vi avslutade episoden här i alla fall med min pil i kroppen. Det gjorde ont. Det syns inte. Inte jag heller. Det är därför mig rakt i plinet. Men jag sitter här i alla fall. Ja, men det sitter under foten på dig. Jaha, jag sköt den ansiktet, men det... Den satte sig i hälsenan. För vissa av oss har liksom en pil i foten som standard. Ja, men det är dina killar sen. Ja, det sån är jag. Men hörni, vi ska avsluta den här episoden här. Jävligt kul var det att ni hängde med på det här äventyret. Och hoppas att ni tycker det är kul och vill följa med en annan gång. För om ni vill det så glöm inte bort att lämna like. Och varför inte prenumerera om inte redan gör det. Och gå in på Davids kanal också. Han är en rolig filur. Tjo! Och vi hörs det här. David, 3, 2, 1, kör! Vad? Nej! Nej, inte igen! Det är så jag som Danne. Det är jag som Pattan. Hej då! Hej då! Hej då! Hej då igen. Jag ska också simma. Ni har bara dödat mig. Åh, nej.